Svenska på förskola Lär dig vanliga fraser. Fraser betyder alltså meningar eller uttryck med flera ord som brukar komma tillsammans. Vi säger ju nästan samma meningar och samma fraser varje dag. Ehm, I den här filmen så kan du få hjälp om du ska göra praktik på förskola eller om du jobbar på förskola eller om du vill jobba på förskola. Hur brukar svenska barnskötare och förskolelärare säga till barnen? Det här är bara som lite hjälp när du börjar jobba eller göra praktik på förskola. Det finns flera filmer. Den här första filmen handlar om fraser som du kan använda vid lämning Alltså på morgonen när barnen kommer till skolan och mamma eller pappa lämnar barnet på förskolan. Snart så ska du få lyssna på fraser och du kan härma fraserna och försöka träna rätt uttal med de här fraserna så att du lär dig fraserna och kommer ihåg dem. Men först, en grej är viktig att tänka på när du jobbar med barn när du har kontakt med barn så är det kanske bara 10% av den kontakten som finns i ord och fraser. Eh, 90% av kontakten bygger på andra saker. Det kan vara ditt kroppsspråk, alltså vad du visar med kroppen, hur du gör med kroppen, om du står eller sitter, om du ditt ansikte visar att du är glad eller arg eller intresserad eller inte intresserad. Eh, och det är ditt uttal för eh, i melodin, i prosodin och intonationen, alltså vilken melodi du använder när du pratar, eh, så visar du eh, olika saker som barnet förstår eller tänker. Till exempel om du låter glad eller arg när du pratar. Om du säger hej, hej eller om du säger HEJ, HEJ! Det betyder helt olika, eller hur? Så ett tips nu då, när du lyssnar på de här fraserna. Lyssna först många gånger. Börja inte säga själv direkt. Börja inte härma direkt. Utan lyssna jättenoga, många gånger. Lyssna på melodin, lyssna på energin och försök härma den. Inte bara härma ljud, utan härma melodi och härma energin. Sen kan du träna och träna inte bara lite, träna inte bara tills det är nästan rätt utan träna tills du har perfekt uttal. När du har samma ljud som är långa som jag och du har samma melodi som jag och du inte glömmer utan du kommer ihåg Du kan träna många gånger idag du kan repetera imorgon repetera efter en vecka och så repetera varje dag på jobbet, på förskolan och det är det viktiga också för att inte glömma Använd fraserna varje dag Det här är vanliga fraser som du kan använda varje dag på förskolan. Okej, okay, då kör vi! Här kommer första meningen och först kan du bara lyssna. Lyssna och snart så visar jag meningen eller frasen i text. God morgon, God morgon, god morgon God morgon, god morgon, god morgon. God morgon, god morgon. God morgon, god morgon! Hej Lisa, hur mår du idag? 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 Hej Lisa! Hur mår du idag? Och Lisa är ju namn så du måste såklart byta namn om barnet har ett annat namn. Vad vill du göra idag? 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 Vill du vara med och bygga? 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 Och Bygga är ju ett exempel på en lek. Du kan byta bygga till andra varv. Till exempel vill du vara med och dansa? Vill du vara med och köra tåg? Till exempel. Är du lite trött idag? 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 Okej. Lyssna gärna på filmen igen och träna tills du har perfekt uttal. Så ses vi igen i nästa film.